ser lite så exakt. Jag vill se mer kod ut. Mer kod ut. Kod är sämst. Jag vill ha Hakan och Makoto där. Snälla. Jag försökte mejna Makoto när spelet kom ut. Men jag bara, nej, hon är sämst. Och så la jag ner. Ja, ja hon är jättebra. Det ska mycket till för att bli bra med henne. Ja. Det går upp då. Det går ju givetvis att vinna med henne, men jag tycker att hon är så svår. Att hon är... Så otroligt svår. Det är liksom de killar kompisar som inte spelar mycket, de brukar kunna spela så, liksom. Och när han körde Makoto, man kunde liksom ta in för att kunna spela en stor. Ja, det är ju så. Jag gick in för den där endeavorn att skaffa alla troféer på PT. Alltså Makoto, Hakan och Dal. Fy fan vad jag fastnade på dem alltså. Det var så tråkigt. Man skulle ranka upp dem till C. Nej, fy fan vad boring det var. Men det gick ju. Det tog bara väldigt lång tid. Byta kropp eller kunskaper typ så här med typ Sapo eller något sånt där. Eller komma in som lite Uryu Viper. Det vore något där. Hela tiden och så är jätteotrevlig. Spydig och drar ur stickan för mig. Och, fan, det är inget kul då alltså. Alla gubbar. Stöter ni på han Petter, noll av er känner er lite sökna. Vänta till mig, jag har alltid samlat ihop lite namn. Så... Vad var det till semifinalen? Det börjar själva tävlingen här nu då? Vad? Tävlingen är det, vad ska jag säga? Ja, det är den här tävlingen. Det är semifinalen.
Klart att finalen ska sända live. Okej, okay, men jag tänkte att det börjar inte vid tre hela. Jo, det börjar tre, men det är typ fyra färdigt efter en och en halv timme. Ja, okej. Okay. Okay. Jag tänkte du sa kvart i tre, så nej, innan tävlingen börjar. Jag tror det börjar halv fem till och med. Okej. Känner du? Jag ska sitta där. Ah! Crispy links! Ah, nu ska jag! Ja, nu slår han ju med slagknappen. Ja. Vad fan vad coolt, jag har aldrig sett en sån där förut. Precis. Vad fan, han länkar ju slag. Vad fan kallas det? Ja, det är en koppo. Det är så tråkigt att prata på svenska i ett streetfighter-spel. Låter så fult. Ja, vad fin kung. Ja. Ja, nu är det perfekt. Det är inte upp än. Eller jag gör det förresten. Ja, men jag kör ju. Jag ser perfekt. Det är lite kitt där. Alltså det är så roligt, det är liksom trots att spela mot fransen. Är det där för oss? Äntra decin. Jag tänkte köra Ken, bara Japshuroken hela tiden, hoppas på det bästa. Det är min online gameplay. Tactics. Ja, online tactics, funkar alltid. Funkar online. Ja. Offline blir blockpunish. Det är det. Försök med någonting efter en low punch-shuroken i online, då är du död. Nu vet vi motståndet här i alla fall. Men du Carly, det var ju du som besegrade Justin Wong och Daigo samtidigt. De körde samma sticka delar de på när de mötte dig. Jag ska satsa på att det inte blir double perfect bara. De var ru för ju. Får vi se expert kommentator, ja. Ja, jag har ju hela 15 minuters erfarenhet av tournamentspelande och jag börjar idag. Väldigt erfaren på turneringsscenen. Har kört en uppvisningsmatch om en Lost Planet 2-docka. Ja, vad tyst för det. Jag ser den som vinner hela den här tävlingen med en Xbox-kontroller. Han har all cred. All cred. Absolut. Och han kör med analoga styrkorset. Ja. Ja,
Ja, jag har lördagsgatan.